Rubert, AIK lite. Ja, har tre spelare i straffområdet. Nordin på den. Christer Nordin skjuter i mål. Det är Christer Nordin och det är återigen en spelare som är ny som gör det, och ni ser själva hur han tar sig emot av AIK-fansen. Christer Nordin är tillbaka i AIK och han är tillbaka som målskytt. Och här skapar AIK den här ytan på kanten längst bort som vi har pratat om vid ett par tillfällen som man inte har sett tidigare. Men här ser man den, och nu får då Christer Nordin väldigt god tid på sig att ladda. Ett ganska bra skott, lite tveksamt ingrepp till Conny Rosén då, utav Conny som vi har snackat om tidigare. Fin överhoppning. Och Conny hinner inte ner helt enkelt, det är inte så lätt att göra i och för sig. Christer Nordin är ju långt in i straffområdet när han skjuter. I den 70:e minuten så kvitterar AIK genom Christer Nordin. Och vi går intressanta avslutande 20 minuter till mötes.